Vilma ska sova på vinden en hel natt för att bli anställd hos Peri. I förra videon lovade jag att visa hur det gick för Vilma att sova på vinden när videon fick 2000 likes. Självklart krossat ni det målet, så här har ni det. Varning för syrran. Vad är det här? Vilma, du ska sova på vinden en hel natt. Okay. Du måste samla upp allt du ska ha för natten och du har bara 5 minuter på din dig. Din tid börjar nu. Medan du gör det ska jag göra lite kaffe. Jag är klar. Va? Jag har redan förberett allt. Tada! Ja, men vi ska kolla vad vi har tagit med då. Om vad har vi här då? Vi har en liten flaska, en liten hårborste, en stor nallebjörn, lite snacks, en filt att sova i och såklart har vi Periks keps. Ja, då ska du bo upp på vinden då. Ja. Ja, där är vinden då. Ska du sova här? Hur känns det? Måste jag? Ja, du måste göra. Ja, jag släcker lampan nu, Vilma. Nej. Tyvärr hinner vi inte hela på en video. Så när den här videon har fått 2000 likes släpper vi del 2. Så får ni se om Vilma klarar hela natten på vinden.